Jag har fått hem och testat nya Logitech Pro Win. Det här är en ny gamingratt som kostar 15 000 kronor. Jag vet, men man märker ganska snabbt varför den kostar så mycket. Det första jag gjorde var att unboxa och installera allting, vilket tog ungefär 3 minuter. Sen var det kortare kalibrering och allting var klart. Det första jag gjorde efter det också var att jag hoppade in på Game Pass såklart. Och för er som inte vet vad Game Pass är, det är som Netflix fast för tv-spel. Så att för en 100 i månaden har du massa olika spel du kan välja mellan. Och för mig är det perfekt. Jag vill testa ratten i olika bilspel, så att oavsett för att köra rally eller Formel 1 så finns det på Game Pass. Jag började i alla fall med lite Forza. Jag tänkte att det kunde vara skönt att bara cruisa runt och lära mig känna ratten. Men det tog ungefär 2 minuter och sen så satt jag bakom ratten på en Porsche och bara så här stod på bredställ, skrek för livet och alltså det var så vidrigt kul. Jag vågade mig på lite Formel 1 efter det, men jag skojar inte när jag säger att det var bland det svåra jag kört. Det var en helt ny upplevelse. Du vet, du måste stå på bromsen för att få stopp på bilen, ratta så mycket. Men jag längtar bara tills nästa gång jag kör igen. Det här var det roligaste jag haft på länge.